Idag ska jag rosta kikärtor med hjälp av salt, peppar, chilipeppar och paprikapulver, lite av varje och sedan lite grillkrydda. In med kikärtorna i krydingredienserna. Nej, det är bara att hälla i. Och sen fördela dem. Okej. Okay. 200 grader. Femton minuter. Okej. Wow. Titta. Helt utan mat. Oh, ja. Så, jag ska ta ut den. Underbart. De är jättegoda.